Jag tror ju från det att jag ska bara explodera tvåor, max treor. För jag kommer pricka han, och han kommer gå ner. Men på ett sätt hoppas jag att det går till rond 2-3, för då kommer folk få se alltså riktigt fin MMA. Folk kommer bara, fan vad de slåss bra. Men, det är inte fel att sänka dem första eller. Inte fel. Han är tuff som fan. Ja. Han tål stryk, ja. Han är liksom stenhård. Han kommer inte ge upp. I had to dig deep, you know. So I was like, fuck, I'm not going to lose this shit. I'm going to win this motherfucker. And then I started to just like trying to hit him, move a little bit. And then I dropped him again, and then I just fucking, I thought I was down on points, then I just gave my everything. Men grym, grym kört alltså. Riktigt jävla bra. Det är samma, det är samma. Jag ska kolla på matchen så jag får bedöma. Fortsätt gör din grej Adam, du är grym. Det är bara några piercingar i ögonbrynen för fan. Alltså jag är två olika personer, för att när jag väl går in i buren och när jag sätter på mig masken och allt det där, då jag är fett självsäker. Men jag är ju jätteblyg och nervös annars. Sen när jag ska fightas då bara, ja, det är fett som att jag har förberett mig för det här, nu jävlar. Nu är jag liksom confident som fan. Och sen du vet imorgon jag kommer att sitta och fnissa när jag kollar på video och bara shit, det där är jag. Hej, hej, hej! Fy fan! Har du aldrig sett ut sådär? Aldrig, jag har aldrig varit med om det. Men alltså, respekt att jag vann. Alltså det är precis som när du blev droppad av den där ryssen. Ja. Den här lilla egenskapen att inte vara en fitta. Att man ger upp och känner så här, är det här för mycket? Utan istället bara så här, nej, jag ska. Spela ingen roll. Jag ska bara pannben in och döda dem liksom. På ett sätt, min hjärna tänkte typ så här. Ej, jag kommer förlora. Sen jag bara, jag ska fan inte förlora. Jag har fan en hel rond. Jag har en hel rond på mig och vinna. Ändra det här jävla skiten. Jag ska fan inte förlora. Alltså. Jag bara, jag ska fan inte förlora. Hur vinner jag? Det krävs balls för att göra det. För att folk tänker, ja men om du förlorar då? Det kommer inte vara skämmigt då. Men jag tänker annorlunda. Jag tänker, ja men om jag vinner då? Hur fett kommer det inte vara då? Jag fick gräva djupt i den här matchen alltså, men jag vägrade förloras. Aldrig alltså, jag fucking ska inte förloras.